Så då ska vi öka så att vi har 16 stycken maskor. Sen en sak att tänka på när man virkar på flera varv här så att den blir större. Är att den här delen nu inte ska varken bukta neråt så här eller uppåt så. Det blir mycket tydligare ju större man gör den fall den buktar. Buktar den så får man byta virknål för då virkar man antingen för hårt eller för löst. För att den här första delen vi gör nu ska vara platt. Om den buktar lite utåt gör det inte så mycket för det blir ändå form från huvudet. Men helst så ska den vara så platt som det går. Nu ska vi börja med att öka. Vi kommer öka 8 maskor jämnt fördelat på varje varv. Och då börjar vi med att göra en halvstolpe i första halvstolpen. Sen gör vi 2 halvstolpar i andra halvstolpen. Och så gör vi en halvstolpe i nästa. 2 halvstolpar i nästa efter det. Så gör vi, på detta varvet gör vi varannan. Så vi gör en med en halvstolpe och en med 2 halvstolpar. Och detta gör vi då tills vi har 24 stycken runt hela. Eller så att vi kan räkna 24 stycken. Och det är nu det kan vara bra om man har en sån markeringsgrej så att man kan sätta på. Så att det blir lättare att hålla koll på var man är någonstans. Eller hur långt man är kvar. Och sen på nästa varv så kommer vi göra 2 stycken med bara en halvstolpe i och en tredje med 2 halvstolpar i. Så att för varje varv vi gör så kommer det bli en mer med bara en halvstolpe i. Så att det blir alltså fler mellan varje dubbel halvstolpe. Eller dubbel halvstolpe ska jag inte säga. Eller jo, det kanske jag kan säga. Ja, mellan varje du gör 2 halvstolpar igen i alla fall. Och för smidighetens skull så kan man ju skriva upp ett diagram så att man vet hur mycket, hur många man ska ha. Så att börja med att skriva att ja, detta varv ska vara 24, nästa 32, nästa 40, 48, 56 beroende på hur många varv man vill göra då. Oftast kanske det inte behöver bli så många varv om man har ett tjockare garn. Men så att man skriver upp så att man har lite koll och gärna om man har en markeringsnål att man sätter på det. Annars så tycker jag att efter ett tag så blir det lätt att se var någonstans man ska öka och inte öka. Om man tittar här då så, om vi drar lite så här, ser ni att här är det bara en stolpe. Där. Och drar vi här så ser vi att det är 2 stolpar. Och då vet man att man är vid de här stolparna så ska man alltid öka i den maskan som går över första stolpen som är 2 i samma. Så det ökas alltid på den. Så vill man inte räkna utan kan se det här då så vet man att man ökar alltid den. Så kan man flytta på ganska bra. Men sagt, öka tills ni tycker att den är tillräckligt bred eller så stor som ni vill ha den. Och sen, så nästa klipp kommer jag visa då hur man byter färg. Ska ni inte byta färg så kan ni hoppa över det klippet och bara fortsätta till nästa klipp efter det. Där jag kommer visa hur vi ska göra när vi inte ska öka något mer. Så fortsätter vi där sen.